kommit en vlogg och idag är jag på butiken här. Så, är du klar? Ja, kom bara. Och abonnera. Jag lagar vlogg på butiken. Lägger du vlogg? Ja, hej. Ja, hallå. Så. Tida. Här borta, det är till och med 10 kronor för tjurks. Det var det så, med 10 kronor för tjurks. Så mig och Sofia har gått lite sälligt på några skor här. Här har vi sådana fotbollsockar. Jag likte dessa skorna här. Och här, lollipop, Olle. Okej, den här har vi såna hundar. Såna fotbollgrejer. Här är en jacka. Så, här har vi stövlar för regna. Och för det är såna kolor. De måste vara säkert såna gossar eller något. De måste vara kolor. Eller så att så. Vad fan heter den? Sko. Sko på bort. Var du nå? Hon är bak mig. Då går vi och betalar. Okej. Butiken vi är. Alltså. Hur håller du på med? Filma butiken. Nej, hur gör det? Filma också full. Filma bara mig själv. Så nu ska vi gå och betala. Så har vi ner nu. Skål. Och där är Sofia. Hon älskar så mycket nu.